Ja, dags för lite V5-surr med Lasse. V5s första avdelning är med lopp fyra som vi gick igenom lite tidigare här under tävlingsdagen, som avslutning då på V4-spelet. Och 6 fetter stor favorit, men vi hade några motbud. Ja, jag gillade nu med ett Kong & Mokko. Nu har han varit ute och värmt också. Det gjorde så att säga att jag stärkte mina förhoppningar om att jag ska kunna utmana. I 16,5 meter hade jag på honom och det såg riktigt, riktigt bra ut. Och det är en stark rackare som drar nytta av den långa distansen. Så det skadar inte att ha sträck på såväl ett som nummer 6 och är ytterligare ett motbud med 10 Koffi om den skulle kunna hitta fram från sitt bakspår. 1-6 i första hand. V5 avdelning 2, här har vi hästar som inte har startat, så det är ganska svårt att ranka dem. Spelarna har lite svårt att hitta rätt här, tror jag. Ett Medic Scoville, han är i alla fall favorit för 9 Great Maple och eller Borealis Face, men här kommer det att skifta en hel del på sträckan, antar jag. Det som har blivit mest i värmningen, det var nummer 6, Tracer Tribute, som såg riktigt, riktigt fin ut. Och vi hörde också Rickard var nöjd med den här hästen i segerintervjun alldeles nyss. Det är givet första sträck i loppet, den tyckte jag såg riktigt, riktigt rejäl ut. Nummer 11, Borealis Face också, den här som jag tycker har visat fin fart. Nummer 4, Inferno Shadow, som jag har lite del i själv, har också jobbat väldigt, väldigt bra inför sin debut. De är givna på kupongen, de här tre, och då även kanske nummer 1, Medic Scoville, som i varje fall har varit ute och testa i 5 starter utan att kunna sätta pricken över i. Men jag, som sagt, nu är det passande läge och sen Mats Ljus är upp, det skadar ju aldrig. Så 1, 4, 6 och 11. V5-3. Känns nästan som att det bara är 2 hästar som är sträckade i detta tredje V5-lopp, och ett Bengt är en stor favorit följd av 2 Global Dice. Är det 1 och 2 som gör upp om det hela? Eller ja, det är jag tänkte nästan så att det var Bengt hela vägen. Det är långa bollar på Bengt och jag tror faktiskt att han sätter dem i mål också. Det är passande utgångsläge. Jag gillar när hästen ser riktigt, riktigt fin ut och så bra ut i värmningen också, så jag ser ingen sträckande med Bengt. Lars tror på Bengt. Kallblåsloppet, här ser det vidöppet ut i alla fall. Jag tror att innan jag gick ner så var Järvsö Tudor nummer 2 favorit. Här är det kioskgränning och Mats Ljus och kör. Ja, Järvsö Tudor tycker jag är en häst som man har sett i ett otal starter och tyckte ju som att nästa gång och nästa gång och nästa gång. Men den är nästa gång att det kommer igen, så att säga. 26 starter, 0 segrar. Men nu var det väl 17 också om det inte skulle vara hans tur. Han ser bra ut hästen inför den här starten. Han har visat fin form och som sagt, jag tycker i alla fall det första sträck. Men det som du säger, det är öppet. Se upp med nummer 12, Zäta Hegero, som kan en hel del. Se upp med nummer 10, Dine Lotta, som har bra fart i kroppen. Och även som då nummer 9, Rigans Odin, som jag har tjatat om i otal gånger, som i felfria stunder är absolut med och slåss som en toppplacering. Men det här är småluret det här loppet. Men de här hästarna vi har nämnt nu, 2, 9, 10, 12, det är de som kommer i första hand. Men det kan finnas fler. Avslutning idag, även här har vi en stor favorit, 9 Global Above All, som lever på styrkan och har visat goda resurser tidigare i karriären, men nu är man nere och letar lite poäng igen. Ja, Global Above All är en given favorit i det här loppet, och det är klart att han bör bara vinna det, och det är klart skulle han hitta på något tyst, så är det klart man kan leta någon kantboll emot. Men det är i alla fall det givna första sträcket och också det givna singelsträcket på flerkupongen, som jag brukar säga jag har igång. Men jag har redan klarat av mitt singelsträck, och det innebär att jag garderar här och jag tar med också nummer 11, Father Christmas, som har bra fart i kroppen, fungerar inte alltid aktionsmässigt, men när det stämmer till för hans del, så är han bra nog att kunna blanda sig i striden här. De är första hand, nummer 9 och nummer 11. Vi sammanfattar. Bästa spiken, som sagt. Det var ja, i, bästa spiken hittar vi på i den tredje avdelningen. Formen är med ett Bengt. Luringen, Lasses. Ja, det får väl bli då i första avdelningen med ett Kong & Mokko, som jag tror kan vara en utmanare till den stora favoriten Fetter Tid. V5 start i med lopp 4. Lycka till.